Nu börjar vi närma oss slutet på den här kursen. Det här är sista avsnittet. Det kommer att bli två kapitel på samma lilla avsnitt här. Och det här handlar om integraler. Men innan vi kan börja med integraler så måste vi lära oss någonting om en primitiv funktion. Och vad det är för någonting. Och en primitiv funktion, det är så att man utgår ifrån en funktion som man har. Och så vill vi veta om man har derivera, om den där funktionen är en derivata. Hur såg funktionen då ut innan? Det är en primitiv funktion. Så det man kan säga slarvigt är att man ska derivera baklänges. För vi har ju vissa regler för hur man får göra när man ska derivera. Så då ska vi använda det baklänges. Och det här kommer att bli lite klurigare. Det är inte bara att följa att ja, men man ska minska den där uppe med ett och så hoppa över den framför och så vidare. Så ett annat sätt att säga det är att om man vet derivatan. Hur såg funktionen ut innan? Den funktion som man deriverade för att få derivatan. Hur såg den ut? Så vi ska ta ett exempel att om derivatan är 2x. Hur såg funktionen ut innan då? Och det här vet vi ju lite grann om nu. Ni kanske till och med kommer ihåg tabellen att det ena, har man en viss funktion så blir derivatan något annat. Och det här, den finns ju i där. Men om vi nu ska kolla igen vad som händer här. Och nu slarvar jag lite grann när jag skriver. Om vi har så där, då måste vi tänka, vad är den här upphöjt i? Jo, den x är ju upphöjt i 1. Så det som fanns innan då. Då måste det vara upphöjt i 2. Eftersom om man deriverar så ska man minska den och så hoppa den framför. Ja, så då. Jag skriver den framför här. Så då vet vi att det är någonting med x upphöjt till 2. Sen kan det vara någon siffra här, det vet vi inte. Men om vi testar att derivera det där. Vi deriverar, 2 hoppar framför, vi minskar den med 1. Ja, men då får vi precis det här. 2 hamnar där. 2 där uppe minskar till en 1 och då har vi precis fått det där. Så att då kan vi ju säga att funktionen innan man deriverade såg ut sådär. Så det var första exempel på hur man kan hitta en primitiv funktion. Eller hur funktionen såg ut innan man hade deriverat. Några formler som finns i boken här också. Eller definitioner eller vad man ska kalla det. En funktion, stora f. Stora f använder man ofta när det är primitiva funktioner. Alltså om funktionerna som fanns innan. Det är en primitiv funktion till lilla f. Om man kan derivera stora f och då får det lilla f. Och det är precis det jag pratade om förut. Att om man gör bakvägen så får man den tidigare funktionen, den primitiva funktionen. Och kan man derivera den tidigare då får man den nya. Så att om derivaten av stora f är funktionen eller lilla f. Så är stora f plus c, det är den primitiva funktionen. Och det där c, det är en konstant. Och det beror ju på att siffror, när man deriverar en siffra, en konstant, så kommer det ju inte bli någonting, det blir noll. Så därför kan det alltid finnas en siffra på den tidigare, den primitiva funktionen. Ja, då är det i alla fall samtliga primitiva funktioner till. Så det där är egentligen bara från boken, definitionen på vad som händer här. Exempel igen. Är fx, stora fx, x upphöjt till 2 plus 3x, är det en primitiv funktion till f lika med 2x plus 3? Ja, vi testar. Vi testar att derivera den här. Och vad blir det då? X upphöjt till 2, deriverar vi det så blir det 2x plus derivera 3x. Det blir 3. Och det var ju det skulle bli. Så alltså är det en primitiv funktion till lilla f. Exempel 2. Då ska vi ange en primitiv funktion till fx lika med x minus 4. Då skriver vi stora f som anger primitiva funktionen. X. Vad ska vi ha haft för någonting
som vi ska derivera som blir x. Ja, det blir någonting x upphöjt till 2 i alla fall. Men om vi deriverar x upphöjt till 2, då får vi ju 2x. Så det funkar ju inte riktigt. Det skulle bli bara x. Så hur får vi bort den där tvåan som egentligen finns här om vi deriverar? Ja, till exempel kan vi ju dela med 2. Eller ta 0,5. För då tar ju den tvåan ut, den som teoretiskt skulle ha funnits där om vi hade deriverat. Då tar den ju ut sig, då tar de ut varandra där. Så här skulle man kunna skriva, eller 0,5x2. Minus. Vad blir 4 om jag deriverar? Ja, det blir ju 4x. Därför att x blir ju en etta och då blir det bara 4 kvar. Så det där är en primitiv funktion. Jag skulle även kunna lägga till vilken siffra som helst här. Därför att om jag deriverar den så blir det ju ändå ingenting kvar här. Så att jag säger det. Ja, men det här skulle kunna vara en femma till exempel. Men den där behöver man inte ta med. Ja. Ett tredje exempel också. Nu ska vi ange samtliga primitiva funktioner till f. Och samtliga, då måste man lägga till det här c:et när man gör primitiva funktionen. Så vi gör som vi gjort tidigare. Vi hittar primitiv funktion till det här. 3, vad ska jag derivera för att få 3? Ja, det är 3x. Minus. Vad ska jag derivera för att få 2x? Ja, det är någonting med x2. Ja, det är till och med bara det, för att tvåan hamnar framför. Blir bara 2x. Och sen är det här med samtliga primitiva funktioner. Och då måste jag lägga till c. Det vill säga en konstant, vilken som helst kan vara där. Så nu har jag angett samtliga primitiva funktioner. Så ska man hitta några allmängiltiga formler för hur man hittar primitiva funktioner. Då är det så här att om vi har en potens, det vill säga x upphöjt till någonting. Vi börjar den här ändan. Om funktionen ser ut så här, x upphöjt till någonting. Då hittar man den primitiva funktionen genom att ta x upphöjt till, öka den här med en. Det är för att deriverar vi, då minskar vi med en. Delat med samma sak som den här nya siffran är här uppe. Så har vi x upphöjt till 2. Då får vi x upphöjt till 3 delat i 3 eftersom det var upphöjt till 3 där. Och har vi e som bas. E-tal. Och då är det så att e upphöjt till någon siffra gånger x. Då blir den primitiva funktionen, det är samma sak här uppe, för när man deriverar så händer ju ingenting där uppe när man har e som bas. Däremot så, om man deriverar så hamnar ju k framför och då måste vi dela med ett k för att kompensera där. Så det här är de allmänna formlerna för hur man hittar primitiva funktioner som man kan använda med potenser eller exponenter med e som bas. Ett fjärde exempel, vi ska ange en primitiv funktion till två olika. En funktion f, vi har 3, x upphöjt till 3. Då ska vi hitta den primitiva, så vi skriver stora f. Och om vi då ska följa de här reglerna, vi har det här nu. Då ska vi öka den där uppe, det blir x upphöjt till, inte 3 utan 4. Sen hade vi ju en 3a framför och den kan vi inte ta bort, den ska ju vara där. Och sen ska man dela med samma siffra som blev där uppe. Så nu har vi angett en primitiv funktion till det här. Och vi kan lägga till en siffra om vi vill. Men det behöver vi inte göra. Ja. Vi tar b. Vi ska hitta stora g. Primitiva funktionen. Vi hade 2e upphöjt till 2x. Och vad händer här då? Vi har e upphöjt till 2x. Det händer ju ingenting där uppe. Så e upphöjt till 2x blir det ju. Vi kan ta med tvåan också. 2e upphöjt till 2x. Och så sen måste man dela med siffran som står framför x. Dela med 2. Ja, då kan vi stryka bort de tvåorna. Så vi får bara e upphöjt till 2x. Så då har vi hittat en primitiv funktion där också. Så nu har vi fått grunderna här i hur man hittar primitiva funktioner.